Hej och välkommen till min kanal. Jag gör nu en rad med videor för att fylla upp, komplettera mitt bibliotek över olika högskoleprov. Om du tycker att mina videor blir för långa så kan du pröva att höja upp spelningshastigheten. Idag gäller det 2017 våren, provpass 1 DTK. Uppgiftsgrupp 29 till 31. Och det här handlar om Åbolands utskär. Det finns en massa öar där och det bor lite olika många människor på de här öarna. Och vi har 4 pajdiagram och en tabell. Uppgift 29. Vilken ö avses? Och på den här ön var det så att år 73 så var det fler kvinnor på ön än män. Och villkor 2, det är att de bofasta hade minskat med mer än 50% till 04 jämfört med 50 år tidigare, alltså 1954. Här har jag då alla öarna. Och vi ska säga var de bofasta kvinnorna var fler än männen. Och de öar som fanns i svarsalternativet här, det var Nötö, Vänö, Lökholm och Aspö. Och det gäller 73. Och var då kvinnorna fler än männen? 73, det är ju här borta. För vilka öar hade vi fler kvinnor än män? Ja, på Nötö hade vi det. Ett plus för det villkoret då. På Vänö hade vi flest män, så det blir nolla för det villkoret. På Lökholmen var också flest män, en nolla för villkoret. Och på Aspö var det fler kvinnor än män, 4 mot 3. Så det klarar villkoret. Så vi har 2 öar kvar att titta på. Det andra villkoret, det var att antalet bofasta hade minskat med mer än 50% till 04 jämfört med 1954. Antal bofasta och 04 framgår av den här tabellen och det ska vi jämföra med antal bofasta 54 som då finns i den här tabellen. Jag tittar på Nötö, har nu 9 bofasta och tidigare 84. Ja, här gäller att antal bofasta verkligen är minskat med mer än 50%. Så ett plus för det här villkoret då. Jag får jämföra då med Aspö. Det är det andra alternativet vi har kvar. Här har vi 9 bofasta och det var då 54, 18 bofasta. Då har det minskat med exakt 50%. Men de sa att vi skulle minska mer än 50%, så det blir nolla för det alternativet. Det är alltså Nötö som klarar det här, båda villkoren, så mitt svar blir A, Adam. Uppgift 30. Det finns ett statligt ägt markområde. Det ska vi jämföra 04 med 74. Och frågan är hur mycket större har det blivit? Och det är glesa svarsalternativ 6, 12, 1800 och 2600. Vi ska alltså jämföra här hur mycket staten ägde 1974 och ställa det emot vad staten ägde år 04. Och staten, det är ju då det här svarta, en mycket liten tårtbit där. Och år 04 är ju den tårtbiten väldigt mycket större. Då gör jag så här, att jag försöker subtrahera den här lilla tårtbiten som vi har här uppe, som staten äger,
år 74. Den subtraherar jag från tårtbiten 04. Och då får jag någonting sånt här ungefär. Så hur många procent omfattar då den här svarta tårtbiten som jag markerar med mitt gråa kryss? Jag då subtraherat 74 års. Ja, om det vore 90 grader här så skulle det vara exakt 25%. Som jag ritat här nu så får jag minska då med en hel del. Jag säger att det är, ja, mitt ögonmått säger att det är lite mindre än 20%. Men för att räkna lite lättare så säger jag 20%, men det är nog kanske lite i överkant. Jag tittar här nedanför. Det står att det är området som vi jobbar med. Det är 9200 hektar. Skillnaden mellan statens ägo mellan de här två åren, det är alltså ungefär 20%. Det var lite överkant kanske. Gånger 9200 hektar. Och det blir ju då 18,4. Så. 1840 hektar. Men det var ju lite i överkant, sa jag. Så det stämmer väldigt bra med Cesar. 1800 hektar. Uppgift 31. För hur många av öarna, det är alltså ett antal vi ska komma fram till, gällde att de bofasta familjerna år 04, de var lika många eller fler än 54. Lika många eller fler. Och det gäller familjer. Och jag går över till min röda penna. Och jag ska då jämföra antal familjer som bor på varje ö. 04 och 54. Och var är antalet bofasta familjer lika många eller fler? Ja, jag skriver nolla för varje alternativ där det inte, det villkoret inte fungerar. 26, det är större än 6, mycket större. Inte är det för Vänö, inte Lökholm. Aspö, nej, allting är noll. Jag fortsätter nolla ner till Kärlö. Öarna står ju här i storleksordning, säger jag. Storleksordning från 54. Så det är ingen ö, det är noll hela vägen här. Jag rullar ner i tabellen. Här får jag min första träff. I Stenskär sätter jag nolla för Kopparholmen också. Där har ju antalet familjer ökat. Så jag har de här enfamiljsöarna. Rockerholm, det är samma. Då är det okej då. Noll, det är samma på Byskär och Brännskär. Då har vi nolla, det är samma på Helsingholm. Här har det gått neråt på de här två. Men vi har Tunnhamn kvar. Där har det ökat. Så noll där. Då är det bara att räkna hur många plus jag har. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 och 6 stycken. 6 öar där det här villkoret är uppfyllt. Så där uppgifter är svåra. De är känsliga för ifall man missar någonting som ska vara med. Men här blir det lättare. Det är för att vi hittade maxvärdet. Vi hittar ju 6 stycken öar. Så svaret här då blir D, David. Uppgiftsgrupp 32-34. Och den heter arbete efter avslutad gymnasieutbildning. Och den består av 2 liggande stapeldiagram. Först här heter utbildning. Och det handlar om hur många som gick just det här programmet. Jag åker neråt lite. Och här under ser vi då hur många antal elever som var i sådana här stapel. Jag fortsätter att rulla lite neråt.
Och här har vi då avgångseleverna sorterade på verksamhetsområde. Det är vad de arbetar med nu. Uppgift 32. Studera hur antalet män, det är män, det är fördelat på verksamhetsområden. Hur många fler var inom transport än inom hotell och restaurang? Och det har vi här. Här har vi verksamhetsområden och det är de vita delstaplarna som är männen då. Så det här som jag markerar här, det är män i transport. Och här uppe har vi män i hotell och restaurang. Man kan mäta det här elegant med sin papperslinjal. Så man sätter av de här längderna på och subtraherar. Jag gjorde inte så snyggt. Jag kanske inte den allra snyggaste lösningen. Men jag mätte detta på pappret som den kommer ut ur min skrivare till 18 mm. Och det är alltså det vita då. Här i transport så var det 32 mm. Differensen, delta, den är då 14 mm. Och 14 mm det hamnar här ungefär. Och det var faktiskt så lyckosamt att på mitt papper så var 10 mm svarar precis emot 1000 elever. Så det blir 1400 här. Men det går att göra en kanske elegantare lösning med att bara pricka av på en papperslinjal. Mitt svar det blir för A. Adam 1400 personer. Uppgift 33. Hur stor andel det är alltså procent någonting, av avgångseleverna på samhällsvetenskapsprogrammet, var män? Här har vi samhällsvetenskapsprogrammet. Hur stor andel är män? Och män, det är de här vita staplarna. Jag gjorde så här att jag mätte då den vita stapeln, männen. Den var 45 mm. Den svarta, kvinnorna, det var 72 mm. Eftersom det bara är en relation här så kan jag ju lika gärna räkna med millimeter som att försöka tolka hur många tusen eller så de var. Hur stor andel var då män? Ja, det är då 45 dividerat med det totala antalet och det antalet är ju 45 plus 72. Och det är 45 genom 117. Och tycker jag ser att om jag minskar 117 med 10% lite drygt, då blir det 100. Och minskar då 45 med 10% lite drygt så blir det 40. Så det är approximativt 40 genom 100. Approximativt 40%. Här är då svarsalternativen. 40%, det är 2/5. Och det finns här som alternativ B, Bertil. Uppgift 34. För hur många, det är alltså stycken då, inte procent, stycken, av gymnasieutbildningen gällde att antalet avgångselever var mindre än 3000. Och nu gör jag min penna lite smalare här. Och det visar också hur väldigt bra det är att ha en 0,3 mm penna som jag har just för den här typen av diagram. Jag växlar alltså till en smalare stiftpenna. Då gör jag så här att jag tänker att 3000 elever ska det vara. Och vi har ingen sån tabell riktigt, va? Vi har ju bara för uppdelat på könen. I genomsnitt så är det de här könen 1500. Så jag sätter ett märke där, 1500. Jag sätter ett märke här uppe och jag mäter väldigt noga med min linjal. Så där. Så drar jag då med min linjal ett fint streck så här. Och det strecket visar alltså då
1500. Män och kvinnor ska alltså vara i genomsnitt mindre än 1500 för att det ska bli färre än 3000 studenter. Och då är det bara att gå igenom alla de här liggande diagrammen här. Är snittet för barn och fritid, är det mindre än 1500? Nej, det är det inte. Så det klarar inte villkoret. Vi klarar inte villkoret här heller. Men nu har vi energiprogrammet här. Det är ju nästan inga kvinnor alls. Och killarna, de är också mindre än 1500. Så där klarar vi villkoret att det blir färre än 3000. Vi gör det inte här. Fordonsprogrammet, där får jag titta lite extra noga, men vi klarar inte villkoret där, så det blir nolla. Jag fortsätter med nollor här, men i hantverksprogrammet, ja. Kvinnorna, de är fler än 1500, men det uppväger inte den stora bristen på män där. Nolla här, men i industriprogrammet så klarar vi villkoret. Och det gör vi också i livsmedelsprogrammet. Ja, i IB klarar vi på. Livsmedel där. Inte medium, men väl naturbruksprogrammet. Inte naturvetarna. Inte omvårdnadsprogrammet. Inte samhällsvetarprogrammet, men i specialutformade program gör vi det. Och inte teknikprogrammet. Så då är det att räkna hur många ettor har jag fått här då. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och jag missade här, den sjunde har jag där. Nu har jag 7 stycken sådana här träffar. I uppgift 34 har vi svarat då 7. Det blir C-Cesar. Och det här var ju då ett hyggligt formulerat svar. Jag var på väg nyss att glömma att räkna med den. Men hade jag då kommit fram till 6 så hade jag ju insett att någonting måste vara fel eftersom det ska vara 5 eller 7. Uppgiftsgrupp 35 till 37. Det är stugor och övernattningar längs några vandringsleder. Längs den här axeln då har vi då antal övernattningar för en viss stuga. Och här uppe på den här axeln anger hur högt över havet som en stugan ligger. Och sedan så finns ett avstånd mellan varje stuga. Och det avståndet kan vara 5, 10 eller 20 kilometer. Uppgift 35. Vilket svarsförslag, vi har ju 4 stycken sådana, anger 2 stugor som har en höjdskillnad mellan sig då på 350 meter. Och det är 1, 7, 3, 8, 5, 11 och 6, 10. Och jag skriver upp här nu. 1 till 7, 3, 8, 5, 11 och 6, 10. Och det här skriver jag bara upp för min lösning här i en video. När jag sitter där på det riktiga provet så har jag alla papperna framför mig och kan titta på dem samtidigt. Då har jag 1 där. Och 7 här uppe. 1 ligger väl på 200 meters höjd. Och 7 ligger då på 550 meters höjd. Det är 350 meter det. Och nu kommer frågan. Ni har hittat ett alternativ som är det första jag hittar. Och det verkar stämma. Ska jag nöja mig med det? Ja, säger jag numera. Numera är jag så rädd om min tid. Och jag har ett gott självförtroende. Så jag är rätt säker på att jag har gjort rätt här. Så jag kommer att godta 1, 7, 350 meter och jag tittar inte på de andra. Jag kommer alltså direkt fram till att det är svar A som är det rätta. Kanske lite för snabbt tycker en del.
Men så där blev det svar A, Adam. Men eftersom jag kom fram till det här utan att kolla så särskilt mycket på de andra alternativen så sätter jag ett frågetecken. Och är det så att jag får tid över, och det brukar jag alltid få, då så går jag tillbaks och tittar på de uppgifter som jag har markerat med frågetecken. Uppgift 36. Jämför stugorna som ligger mer än 600 meter över havet. Mer än 600 meter. Och ska vi titta på någonting som gäller dem. Hur många fler var övernattningarna i stugan? Fler. Med den största beläggningen jämfört med stugan med den minsta beläggningen. Fyra svarsalternativ som skiljer sig åt med 50 för var och en. Vi ska titta på de stugor som ligger över 600 meter. 600 meters nivån, den är ju här. Jag har en blå penna nu. Och det är inte så väldigt många stugor. Det är 8, 9, 10 och 11 här borta. Vilken stuga har den största beläggningen? Ja, det är den som ligger längst där till höger. Här har vi 8. Jag tycker att jag hamnar här på 300 ungefär. Vilken stuga har den minsta beläggningen? Ja, det är stuga 10. Och jag kommer väl här när jag drar min linjal ungefär på ungefär 60. Så skillnaden då, det är 300 minus 60. Och kanske är det så att 300 är lite snål. Det kanske är 310, jag vet inte. Jag kör det här med ögonmått. Jag galsar då 300 minus 60. Och det är lika med 240. Men kanske var mina 300 här lite i snålaste laget. Det kanske är något mer. I alla fall så tycker jag att jag hamnar rätt så klockrent här på alternativ C. Cesar 250. Uppgift 37. Vilket svarsförslag beskriver den längsta sträckan? Och så har jag fyra alternativ här. Men jag skriver upp dem i själva diagrammet. Jag går över till min gröna penna. Och jag skriver här de olika sätten att gå på. 1, 3, 7 och 6. 1, 5, 4, 6. 2, 4, 5, 1. 2, 4, 6, 7. Och i verkligheten när jag gör provet så har ju den här tabellen, svarsalternativen, framför mig i den tryckta frågehäftet redan. Då är det här lite lurigt. Man kanske lockas, om vi tittar på det första, att mäta med sin millimeterlinjal. Hur långt är det här mellan 1 och 3? Och så summerar man det på något sätt. Men så ska man inte göra. För det står ju här, vandringssträckorna. Att sträckorna mellan stugorna, det är inte många millimeter på pappret, utan det är tecken. Sträcka, linje eller vad det är. Det innebär alltså att från 1, 3, 7, 6 då går jag, det som jag redan markerar med grönt här, så går jag till 7. Det är också sån här prickad och från 7 till 6 är också sån här prickad. Det blir då 15 kilometer. Jag skriver 15 sådär. 1, 5, 4, 6. Jag går upp till 5 här från ettan. Det är 5 kilometer. Så har jag 5 kilometer till 4. Och så till 6an där har jag 10 kilometer. Det är en heldragen linje. Så det blir 20 kilometer. 2, 4, 5, 1. Ja, det är att jag markerar här då. Mellan 2 och 4. Det är en heldragen linje. Till 5 sen är den sträckad. Och till 1 är den sträckad. Så det blir 20 kilometer. Min sista, 2, 4, 6, 7. Från 2 till 4 en heldragen linje, det är 10.
till 6 en heldragen linje. Då är jag uppe i 20. Från 6 till 7 är det en prickad. Det är då 5 kilometer. Men det blir då 25 kilometer tillsammans. Så det här är en riktigt lurig uppgift. Därför att man kanske bortser från att det finns en förklaring med vandringssträckor och mäter avstånden med linjal. Men då hamnar man fel. Det var alltså 25 kilometer att gå sträckan i D2467. Och svaret blir D, David. Uppgiftsgrupp 38-40. Och det handlar om utsläpp, koldioxid och annat till följd av svensk konsumtion. Och det är alltså så att vi gör utsläppet på två sätt. Vi gör det i en fabrik som vi har i Sverige och så konsumerar vi varan. Eller också så har vi de här utsläppen i ett annat land. Och det kallas alltså för utsläpp utomlands. Jag ska säga det att när jag gjorde den här uppgiften, när jag förberedde mig, så hamnade jag alldeles fel. Det som jag inte noterade, det var att det är en summering av kurvor här. Jag visar här då att vi släpper i Sverige ut totalt då, va, år 00, ja, 90 miljoner ton koldioxid. Och dessa 90 miljoner ton fördelar sig då på en pott som var i Sverige, ungefär 50 miljoner ton. Och då lite knappt 50 miljoner ton som var i utlandet. Vi har också ett väldigt snarlikt diagram som då gäller kväveoxider. Uppgift 38. Vi har ett år. Och för vilket år gällde det att växthusgaser utomlands var mindre än 50 miljoner ton? Eftersom de kallar dem för CO2. Och säga CO2 mindre än 50, för jag ska minnas vad det här är. Utsläppen av kväveoxider utomlands var mer än 100 000 k. Alltså NO då, NOx kanske man skriver, är mer än 100 000 ton k. Och de år vi har, det är 04, 05, 06 och 07. Och här markerar jag då de år som vi ska titta på. 04, 05, 06 och 07. Och första villkoret säger att växthusgaserna ska vara mindre än 50 miljoner ton. Och 50 miljoner gränsen går väl ungefär så här då. Och vi klarar då det villkoret för 04. Vi klarar det för 05. Vi klarade inte för 06 och 07, alltså plus för 05 och 04. Jag nollar ut 06 och 07. Så behöver vi bara titta på 4 och 5 när det gäller kväveoxider. Jag ringar in mina år nu då, 04 och 05. Det är bara två år kvar att titta på. Och utsläppen då av kväveoxider utomlands ska vara större än 100 000. Jag har ju en 100 000 ton linje här. 04 ligger väl alldeles under. Medan 05 ligger då något över. Så jag nollar ut 04 och jag sätter plus för 05. 04 plus för 05. Och då har jag mitt rätta svar här. Det är B, Bertil, 05. Och i och med att jag nu då har hoppat över att granska 0607, lite slarvigt tycker någon, så sätter jag ett frågetecken här igen. Och får jag tid så tittar jag på det när jag har gjort klart alla uppgifterna. Uppgift 39. Hur stort var det sammanlagda utsläppet av kväveoxider som var orsakat av svensk konsumtion? Det sammanlagda utsläppet av kväveoxider under perioden 04 till 08. Ganska glesa alternativ här.
I stort sett så fördubblar vi för varje alternativ 0,5 till 1,1 och så vidare. Jag går nu över då till min röda penna här. Och frågan gällde då från 0,4 till 0,8. Det är 5 år. Och det sammanlagda utsläppet har vi ju här uppe. Här har vi 0,4. Ja, 0,8 här borta då. Och vad har vi då för genomsnitt här? Ja, de två strecken som vi har i skalan här är 200 och 250. Jag tycker att vi ligger lite under det. Så vårt genomsnitt är lite under det. Så jag tycker att snittet här, M, är lika med 220 tycker jag. Lite under 225. Nu var det 5 år som vi pratar om här. Och då får vi att det sammanlagda utsläppet är 5 gånger medelvärdet. Så det är 5 gånger 220. 1000 ton. Och det blir i sin tur då 1,1 miljoner ton. Och vi har ett sånt alternativ här. B-Bertil 1,1 miljoner ton. Uppgift 40. Hur stor andel av det totala utsläppet av växthusgaser orsakar svensk konsumtion år 08? Och det är alltså andel. Andel mäts i procent, någonting sånt. Det är växthusgaser. Och hur mycket skedde i Sverige då? Då har jag diagrammet här över växthusgaserna. Och det är år 08. Jag ringar in det med rötter. Som är det år vi är intresserade av. Hur mycket av det totala utsläppet skedde i Sverige? Ja, det är som att fråga. Hur stor är den här delen av det totala? Man kan väl mäta på några olika sätt här. Den här så tycker jag ser direkt här. Att skillnaden, hur mycket vi hade i Sverige, är väl 40. Det går från någonting som är lite under 60 till någonting som är lite under 100. Så det är 40. Hur mycket hade vi totalt då? Ja, det går ju nästan upp till 100. Det är som 98 ungefär då. 40 genom 98. Och det är i sin tur lika med 40%. Ungefär. Jag skrev upp här och kom fram till 40%. Och 40% det är ju samma sak som 2/5. Så mitt svar här får bli då A, Adam. Men jag ska säga det att när jag förberedde mig så fick jag alltså fel på den här uppgiften. För att jag läste diagrammet dåligt och inte insåg att det var ett kumulativt diagram. Där det svenska och utländska summerades ovanpå varandra. Du ska tack för att du tittade så här långt. Det är minsann inte alla som arbetar med gamla DTK från 2017. Bara det faktum att du har kommit ända hit fram. Tycker jag visar att du är värd och klarat väldigt bra resultat på provet. Så lycka till och hej då!